Tack så jättemycket. Som sagt, Lovisa Ringstad heter jag och jag kommer från en nybildad del inom RISE som heter yta, process och formulering. Och jag jobbar framförallt inom formuleringsdelen här. Antibiotikaresistens, antimikrobiell resistens, är ju ett stort hot, ett globalt hot. Och infektioner orsakar idag ungefär 700 000 dödsfall per år. Och det är då direkta infektioner. Sen så är infektion en följd av väldigt, väldigt många andra sjukdomar. Till exempel cancer, där man har ett nedsatt immunförsvar. Så då kan man säga att infektioner står för nästan 40% av alla dödsfall, om man ser det kopplingen till andra sjukdomar. Här ser vi då spridning av resistenta bakterier, ett exempel MRSA-bakterier. Om du fortsätter i den här takten så kommer vi ha 10 miljoner dödsfall 2050 på grund av infektioner. Så det är verkligen ett stort problem. Och man har på senare tid också börjat se att det finns en koppling inte bara till sjukvården utan också hur man använder antibiotika inom djurhållning till exempel. Och att det påverkar människan och djuren. Och lite skrämmande är att idag är 80% av antibiotikaanvändningen i USA går faktiskt inom djurhållningen. Så att det här är ett stort problem och det är också ett globalt problem. Så även om vi i Sverige är ganska bra på att vara restriktiva med användningen så om man överanvänder antibiotika i andra länder så sprider det sig över hela världen. Så att det är verkligen så att vår tid med antibiotikan är på väg att rinna ut om vi inte gör någonting åt det här. Och inom RISE så jobbar vi väldigt aktivt med att motverka infektioner på olika sätt. Vi jobbar mycket med preventiva åtgärder, rengöring, hygien och sådana frågor. Vi jobbar också med ett systemtänkande och också med behandling. Och jag kommer då ge ett exempel på ett projekt där vi jobbar med att utveckla nya läkemedel. Och det här projektet är ett EU-projekt, EU-finansierat projekt som heter Formamp. Innovativa nanoformuleringar av antimikrobiella peptider. Och det är ett projekt som har pågått i 4 år och faktiskt tar slut den här månaden. Så att vi är mitt inne i slutfasen av det här projektet. Men målet är ju då att vi ska minska spridningen av multiresistenta bakterier och utveckla nya hållbara behandlingsterapier för infektionssjukdomar. Och det gör vi med hjälp av antimikrobiella peptider. Som man tror är ett bra alternativ för att minska resistensutvecklingen. För att de är naturliga, väl bevarade, evolutionärt. Och de har också en mekanism som gör att det blir svårare för bakterierna att utveckla resistens. Vi jobbar med nanoformuleringar för att öka stabiliteten för de här peptiderna. Det har forskats väldigt, väldigt länge på antimikrobiella peptider men inte kommit ut några produkter. Och det är för att det är problem med stabilitet. Så vi jobbar med formulering och vi jobbar också med lokal behandling för att minska exponeringen och minska biverkningarna. Och vi tittar framförallt då på hudinfektioner. Lunginfektioner som tuberkulos och problem med biofilmer som är väldigt vanligt. Vi har tittat på ett antal olika typer av nanoformuleringar. Jag kommer inte gå igenom detaljerna kring de här olika partiklarna. Men jag kan nämna några viktiga resultat från projektet. Och det är att de här peptiderna kan formuleras i alla de här olika bärarna som vi har tittat på. Med bibehållen effekt och med låg toxicitet. Man kan styra inbindningen av peptider i bärarna genom val av system och metod för inladdning. Man kan också skydda peptiderna från nedbrytning, vilket ju är själva syftet med att ha de här bärarna. Och vi kan också få en förbättrad penetration i biofilmer. Om vi tittar på en av tillämpningarna då, tuberkulos, så är det ett stort och ökande problem med spridning av tuberkulos.
Det är en lungsjukdom, men det förekommer också i andra delar av kroppen. Och det är en sjukdom som ligger latent hos, men utvecklas hos ett fåtal, eller 10% av dem som bär på sjukdomen utvecklar sjukdom. Och av dem dör då 50% om man inte får någon behandling. Behandlingen är väldigt lång och väldigt inbegriper väldigt många olika typer av antibiotika. Så att om man kan hitta en bättre och snabbare behandling så kan det ge väldigt stor framgång. Kortfattat om de resultaten som vi har kommit fram till i projektet är att vi har hittat en peptid som tar sig in till tuberkulosbakterierna som ligger då inkapslade i makrofagerna. Så att det är ganska svårt att bara komma dit, men vi har lyckats få peptiden dit och ha god effekt där. Vi kan använda de här nanobärarna och göra ett inhalerbart pulver för att administrera direkt till lunga utan systemisk behandling. Och vi ser att de här nanobärarna har ingen negativ effekt på lungfunktionen. Vi får en bra effekt av peptiden och det pågår just nu in vivo-studier för att verifiera det här. Vi har också tittat förstås på processen för att tillverka och skala upp det här. Det andra området som vi har fokuserat på är då hudinfektioner. Ni ser på bilden där att det här är inte roligt. Det gör ont med hudinfektioner. Och det är ett stort problem för kroniska sår. Nästan alla sår blir infekterade. Många patienter går med problem med infekterade sår under lång tid. Och man får återkommande infektioner, så att man behöver en behandling som funkar under lång tid. Och gärna då lokal behandling. Av de topikala antibiotika som finns idag har bakterierna börjat utveckla resistens mot i stort sett alla dem. Så att det finns ju ett stort behov av nya terapier. Det finns idag inga produkter som är lämpade för en långtidsbehandling. Och även här då så har vi sett att vi kan kapsla in peptiderna i nanobärarna och i sin tur leverera dem i ett system som fungerar att lägga på huden. Vi har jobbat mycket med vätskor som gelar vid kontakt med huden så att man inte ska behöva gnugga in en kräm i de här såren. Vi ser att vi har en bibehållen effekt. Peptiderna och systemen påverkar inte eller orsakar inte irritation. Och vi kan också även i detta fall skydda peptiden från nedbrytning innan den har nått sitt mål. Och vi jobbar också med uppskalning och preklinisk utvärdering av en av de här formuleringarna. Så sammantaget ser vi, det här visar då projektflödet, att vi har gått från väldigt många olika typer av kombinationer, smalnat av under projektets gång, och när projektet tar slut så har vi kandidater att ta vidare för preklinisk utveckling. Och något som är väldigt viktigt är att vi också har kommit fram till mycket forskning som vi kan tillämpa även i andra områden och även starka samarbeten och nätverk. Så jag vill tacka alla projektpartners. 16 partners har vi i projektet från olika europeiska länder. Och förstås EU för finansieringen av det här. Och ni får gärna gå in på hemsidan om ni vill följa projektet. Och vad som händer även efter att det tar slut då, i år. Tack.